Jag heter Annika Johansson, kommer från Uddevalla, 37 år gammal. Tävlar i ledarskytte, compact sporting. Började 2004, tog jägarexamen och började med en gren och sen så blev det en gren till och så blev det en gren till. Sen 2016 så provade jag på compact sporting och fastnade för det direkt. Det som jag är mest stolt över är att jag tog silver på skandinaviska mästerskapen 2018. Alltså jag ville tävla så mycket som möjligt och även komma ut internationellt på tävlingar. Åka runt i världen och tävla.